Ja, och nu har jag pratat med läkare. Jag blev tvångsintagen på psykiatrin igår. Och de höll mig kvar på observation över natten. Och nu har de släppt ut mig. Och här är min dörr. Polisen bröt upp den igår. Och så har de satt dit ett nytt lås och så gav de mig nycklar. Så här ser min dörr ut. Den är alltså förstörd. För att jag ville inte öppna dem, för de visade ingen polisbrickor och de visade ingen order på att de fick komma in. Så nu så har jag för nycklar och nu kan jag inte få upp den här dörren för att nyckeln går inte in här. Så jag kommer inte in i min lägenhet. Så? Jag har ingen mobiltelefon. Jag har ingen som jag känner. Jag har inte ens betalkort med mig. Så vad fan gör jag nu liksom? Ärligt sagt. Hur ska jag betala det här? Hur ska jag kunna bo här när jag inte ens kan stänga dörren?